Hej och välkomna till Sandra-kanalen. Idag gör jag ett samarbete med JFR.se och jag ska göra en haul. Men jag tänkte, jag kan ju haka på den här trenden och inte bara göra en haul, utan jag tänkte även berätta lite typ hemlisar om mig eller saker som ni kanske inte visste. Fast det känns som en del grejer kanske ni vet. För det var någon gång för länge sedan jag gjorde en sån video, så ja, ni kanske inte övar här någonting två gånger, men jag har försökt hitta på nya grejer. Jag kan börja med att säga att det här halsbandet är mitt nya fostervatten. Nej, jag menar mitt nya min nya älskade ägodel, kanske man ska säga istället. Jag vet inte vad som ploppar upp i mitt huvud ibland, men alltså jag älskar det här så mycket. Ni vet att jag älskar statement-smycken. Och med det menas ju alltså stora big motherfucking things. Statement-örhängen. Det känns bara, ja, men det har ju verkligen varit min grej sedan dag ett. Men sen har jag ett halsband som jag någon gång har haft. Och nu har jag två halsband. Och det här är verkligen, alltså det är så snyggt. Det gör ju verkligen en hel outfit. Ett stort, maffigt jävla halsband. Ja, men det är bara, jag går direkt från kontorsarbetet till en night out with the boys. Ja, men då tar man bara på det här. Så man är redo. Jag känner mig verkligen så himla fin jag har det. Och ja, alltså det är som perfekta höstfärgen, grå och silver. Och sen, ja. Det är mitt, ja, det är det första jag bara måste, för jag tänkte att ni kanske ser det här och tänker bara, vad fan är det du har, så jävla fint. Och det är alltså från JFR. Och med rabattkoden SANDRA15, skriver den här, så får ni 15% rabatt och det gäller fram till och med den 18 september. Så missa inte det. Och så länkar allt här nere som vanligt. Men jag tänkte att nu när jag ändå pratar om smycken så kör vi på direkt. JFR har så himla mycket snygga smycken. Snygga smycken. Till exempel det här halsbandet. Sen har jag den här två grejerna. Fattar ni hur smart det här är? Örhängeshållare. Jag fattar inte varför inte jag har haft en sån här sen tidigare. För den är alltså hur söt som helst. Perfekt inredningsdetalj. Och sen det bästa är att man kan ha sina örhängen på den. Och sen är det då de här örhängena som hänger här. Nej men oj, nu har det blivit lite tok. Alltså jag har en klocka som tickar bredvid mitt öra. Jag får fucking panik. Jag måste fixa till det här. Så, nu känns det lite bättre. Hoppas inte ni har den här klockan hela tiden i sådana fall med mutträsk. Men nu ska jag visa örhängena. Do you see them? Och det här känner jag bara att det är också värsta perfekt höstörhänget. Lila dekorpärla där längst upp. Och sen att de är svarta, gråa och så är de faktiskt lite guld. Men sen svart och grått. Och de här kommer också bli så jäkligt snygga. Och jag såg de här fanns även i lite mer diskret färg. Som jag också ville ha, men alltså de var bara silver och guld. Eller som silverkristall och guld. Skit snygga. Så den här ska jag nu hitta ett perfekt ställe att ha på i min apartment. Sen börjar vi då. Första hemsen hos Andersen. Och jag kan säga här nu för jag tror att det är preskriberat. Men alltså förut var det bästa vi visste, alltså typ när vi var, jag vet inte om vi var 16 eller 17 eller någonting, då älskade vi att tjuva bilen från föräldrarna. Och som man hör nu, bara, kan man komma på något mer idiotiskt? Nej! Och vi gjorde det inte bara en gång. Och vi tog inte bara en slags bil, utan bara, ah, men är dina föräldrar borta? Bara, ah, men typ, ah, men ta bilen! Alltså vi gjorde det väldigt ofta, men till slut så blev vi liksom haffade av en kompis brorsa som såg när vi var ute och körde omkring och han bara, nej men nu är det något som är fel. Och då var det våran bil vi hade, så ringde min pappa och så kom han hem och bara, kucku, crazy bananas. Ja, nej men jag tänkte bara, alltså ingen av oss kunde köra bil för det första, det var därför vi var stora problem. Bara, hur fan växlar man? Så, det där kände mig lite väl farligt. Jag kunde inte göra någonting. Alltså jag kunde inte ett jävla vägmärke. Alltså det känns som att jag är otroligt allergisk mot någonting och jag vet inte vad det är. Jag kan inte mitt andas. Okej, det var en side note. Ja, men det var då mitt kriminella liv. En del av det. Så, och så nu som sagt, nu är det preskriberat och det betyder ju att det gör ingen längre, tror jag. Något sånt där och det är ju skitbra. Nej, jag ska bara. Nej, men alltså, det händer ju aldrig någon olycka och det är väl jävligt tur, men det är ju inget jag rekommenderar. Absolut inte. Utan vänta tills ni har körkortet. För annars hade vi typ polisen tagit oss, men då hade man blivit av med lämpen och så bara, nej du får aldrig ta körkort. Man bara, va? Fan, säg det.
ingenting. Ja. Så det var den första hemligheten. Inte så bra. Nästa grej är den här hållaren. Läppstiftshållaren. Och det här känner jag att det här är en grej jag inte kan leva utan. Jag har två små såna här. Som har blivit som fulla. Sen har jag ju ett läppstiftstorn. Men det här tycker jag är perfekt just för att det ryms alla olika storlekar. Och det ryms sjukt många. Hur många är det här egentligen? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gånger 4 är lika med 24. Är det? Förut var jag alltså bäst på mattetabellen. Men jag vet inte om man åren går och mattetabellen inte består. Det var mitt försök till rim. Så ja, det här är sjukt tips. Jag tycker GFR har så många olika såna här inrednings- förvaringsgrejer. Och jag älskar allt sånt. Så det här var bara ett måste. Sen som du kanske kan se har jag två läppprodukter i. Och ett är från Sleek och heter Matte Me. Och det här är ett Ultra Smooth Matte Lip Cream. Och vad ska man säga att det här var för kulör då? Det heter Birthday Suit. Så jag, alltså nu ser ni kanske jag vill concealer där man kanske inte gör med. Så där ser kulören ut. Och det har varit lite tunt lager. Ska jag tappa lite mer. Ja, den såg verkligen fin ut. Och kanske då perfekt just för en birthday suit. Vad är det? Den såg lite röd, rosa, brun, njort. Svårt att avgöra. Ser fin ut i alla fall. Och sen har vi det här märket. MDM Flow. Och jag har ett lip cream sedan tidigare från det här märket. Och alltså det är så söta förpackningar. Svart med den här söta guldstilen. Verkligen fin font. Och det här heter Bossy. Alltså den här färgen. Och det är det. Och kolla vad fint det var här också. Det är en guldläpp här på locket. So cute. Ja, så där står också bara Bossy. Semi-matt lipstick. Mm-hmm. Ja, det kändes. Alltså, det var som ändå snyggt. Men det var inte torrt på läpparna. Mm, för det här har jag nu haft på mig några timmar. Och I freaking love it faktiskt. Så här ser det ut när man öppnar det. Lika jävla cute då. Eller hur? Och så kulören var ju typ det bästa. Färgen alltså, kanske man vill säga. Ni ser, det är lite mer brun, kall färg, nude, skitsnygg. Mm, och den var så himla mjuk på läpparna. Så det här kan verkligen, jag gillar verkligen det här märket. Både det där matte lip cream jag har, plus det här då, nya. Så, ja men då gör man så här. Man stoppar i. Så. Nu är man redo för... Jag vet inte vad, men redo för fortsättningen på livet kanske. Bra förvaring. Och så är det så snyggt också tycker jag. Vi ska se vart jag ska hitta och ha plats för det här, men någonstans. Secret number two. Och det här var inte en så kul historia. Jag har berättat för några nära vänner, men inte för så många. Det var då en gång när jag jobbade, eller ja, när jag hade karriär inom äldreomsorgen. Och jag har ju pratat om det lite grann sist där, att... Det kanske inte var något för mig, just because I hate people, and especially old people. Men, inte dummen. Ja, och sen, ja men det var det då en dag när jag jobbade. Och sen helt plötsligt bara, då var det bara som vikarier där. Och helt plötsligt skulle jag vara själv kvar, och jag bara, åh nej. Så då får de som, jag tror det var en typ så här ordinarie personal. Hon bara, nu drar jag, hejdå. Jag bara, jaha, hejdå. Och hon bara, visst kom du ihåg och ge bla bla bla. Vaginalpiller. Okej, hej! Jag bara... Så funderade jag bara... Vad menar de med vaginal? Sen bara... Alltså jag vet inte om det hette exakt vaginalpiller. Men det var något sånt där vaginator tror jag till och med hette. Bara, ge en vaginator. Och då tog jag bara... Vad kan det vara? Sen kom jag på... Vaginator lika med vagina. Men så jag kände bara... Ja, men det är ju inte så mycket att göra. Utan det är bara bita ihop helt enkelt. Och ge den här snipppillret. Så jag tog på mig handskarna, jajamensan, där kom jag! Och sen då, ja, efter jag hade gjort det, jag tänkte bara okej, klarar du det där? Då säger hon bara, jag tror det blev fel hål! Åh nej! Och vad ska man göra då? Så fattar ni, då hade jag då råkat helt snipppillret i röven. Jag berättar den här historien, men det är ändå lite kul, men jag hoppas ni inte får panik. Och då fattar ni då, när man har hett in den i rumpan, alltså då kan man ju ta ut den på något vis.
Alltså det går inte, men jag var tvungen att låtsas bara sådär och sen bara sådär. Då var det klart. Hejdå! Åh nej, det där är en av de värsta minnena i mitt liv. Det var som då jag insåg att det här med, alltså inom vården, karriären inom vården är nog ingenting för mig. Så från det ena till det andra. Från vaginator till skor! Yay! IFR har fått in massa snygga sneakers. Till exempel de här. Och jag kände bara, de påminner ju om Adidas Superstars väldigt mycket, men de kostar inte 1000 spänn, utan de är betydligt billigare, speciellt med en rabattkod. Ja, och jag kände bara, jag vill verkligen ha en svart sneaker i höst, för jag har bara vita, så det här är som lite mer svart än vit, så jag tänkte bara, oh gud, det här kommer bli så snyggt. Ja, jag tyckte de är skitsnygga, så de här kommer att bli min nya vardagssneakersko. Men som sagt, det finns jättemånga, det finns helvit och ja, andra olika stilar helt enkelt. Så det var ett tips, billiga sneakers. Sen har jag två till makeup-grejer. Och den ena är från Elf. Och den heter Makeup Mist and Set. Och det här vet jag knappt vad det är. Vi ska se vad det är. Det är Makeup Setting Spray. Okej, det ska prevent, förhindra färger från att rinna eller försvinna. Och keep your makeup in place all day. Ja, men okej. Det är helt enkelt en setting spray. And you know me, I love my setting sprays. Okej, Urban Decay, inte för att säga det, men alltså, den är ju jävligt, jävligt dyr. Så drömmen är att hitta ett prisvärt alternativ. And here we got it! Elf är ju otroligt billigt märke. Och ja, det är jävligt bra för priset oftast. Så den här ska bli jävligt spännande att prova på. Så här ser den ut. Makeup and mist. Makeup mist and set heter det mist. Luktar typ ingenting. Men det är nog inte lukten som är meningen. Utan helt enkelt en billig setting spray. För ja, det låter ju otroligt bra. För jag kan ju inte leva utan setting spray. Det är som, nej, det känns inte ens värt att försöka. Så den här ska bli otroligt spännande att prova på. Sen har jag en grej från Ofra. Och det är som ett märke som har mer och mer kommit in i livet här, känner jag. Jag har ju två liquid lipsticks från det här märket och de älskar jag. Och det här är ett banana powder. Alltså bananpuder. Det betyder om man är hungrig och bara, gud, jag glömde bananen. Då tar man bara lite sånt här pudra på tungan så man har mätt igen. Nej, ska jag bara, kan det vara så? Nej, men alltså det är gult powder. Som... Oj, det var som appet här under, det fattar jag inte varför det var. Jaha, det är spegel! Men gud! Så där kan man spegla sig, och annars så är det ju alltså för att man har typ under ögonen, alltså för att highlighta, ljusa upp. Förstår ni? Så det här är jag sjukt taggad på att testa på. För jag har alltid som gult under ögonen, och sen kan man ju ta lite grann på hakan och typ här och... Där man vill ha ljusare helt enkelt. Det var all makeup för idag. Okej, nästa grej är nog den äckligaste skadan jag har gjort i livet. Och det var när jag och min mamma skulle göra snittar. Ni vet, man, alltså jag vet inte vad vi hade för på de här snittarna. Men det, ni vet, sånt här lite tilltugg med en tandpetare i. Då stod jag och gjort sånt, bara, nu ska vi ha en kvällsfika. Och sen, då gick det åt helvete. Det blev ingen kvällsfika. Utan när jag stod och gjorde de där tandpetarna stoppade i bara, för det var jag som gjorde den utmaningen. Då tappade jag, eller jag såg inte här alltså, men då hade jag tappat ner en tandpetare i mattan. Och så hade den som just ställt sig så här i mattan. Nej, så här blir det. Här var mattan. Stod den så här, pikandes uppåt. Sen kommer Sandra med sin fot så här. Nu blir det kvällsfika! Alltså den får, jag slog alltså, eller jag sparkade in en tandpetare mellan tårna så här. Och så såg man då så här på ovansidan av foten hur det var så här. Så den var helt jävla igenom nästan, att det buktades upp så här. Alltså det var, alltså jag fick panik. Alltså det måste ha gjort så ont så att det typ blev bedövat. För jag kommer ihåg, alltså det gjorde ju jävligt ont. Men jag trodde typ att det var som att mattan hade, eller att det lossnat ett snöre från mattan, att jag hade som slag eller in det.
Och sen när jag såg då tandpetaren sitta fast i foten. Alltså va? Och sen skulle vi säga, mamma! Och då skulle vi försöka dra ut den. Men alltså den satt jävlar som stenen. Så jag var ju tvungen att få på akuten och dra ut den där. Och då gjorde ju bedövningen lika jävla ont, alltså bedövningssprutan. Och sen var de tvungen att ta en jävla tång och bara... Ja, det var verkligen panikartat. Men sen fick jag en glass och då kändes det lite bättre. Ja, det var inte en av de skönaste stunderna i mitt liv faktiskt. Jag vet inte hur gammal jag var kanske. Alltså jag var inte gammal. Men ja, det var fett äckligt. Nästa pryl är de här omtalade brillorna. Alltså de här har man ju sett... Oj. De här har man ju sett på var och varannan. Oj, var det spelades. Nej, men alltså de här har man sett på var och varannan Berud genom hela sommarens upptåg. Och nu har jag äntligen ett i samlingen. Ja, ni ser de här som spegel. Jag älskar det här med spegelglas. Och sen är det som den här linjen här uppe som gör det som, bara, som en snygg detalj. Ni fattar den här. Och sen är de alltså som lite cat eye. De här är verkligen så trendiga just nu. Jag känner bara, varenda jävel har ett par och nu är äntligen jag en av jävlarna. Så gå med i jävligänget och köp såna här brillor. Nej, men jag tyckte de är så här himla snygga. Nästa grej är att när jag gick gymnasiet så blev jag avstängd från att jobba på datorerna på skolan. Och det var som ganska ofta man skulle jobba vid datorerna. Men vi var avstängda för att vi inte skötte oss så bra. För jag vet inte hur vi kom på det här. Men på något sätt så kunde vi stänga ner andras datorer. Det var någon så här kommandotolken typ ni vet. Och så skulle man skriva någonting. Sen behövde man typ kolla vad datorn hette. Så skrev man in det i enter. Vart det helt jävla svart så gjorde man ju typ det på läraren. Så att det bara då släcktes det ner helt och hållet. Ja men då vart jag blockerad då. För skolteknikern tyckte inte det var så bra. Så ja, det var lite svårt att jobba där för typ såhär logga in på andra användare. Bara, jag kan inte jobba för jag är avstängd från datorerna. Det var typ jag och två killar, tror jag. Ja, vi hade typ så här tre killar i vår klass totalt. Och det var som jag och två av killarna som blev avstängda från datorerna. Ja, så det var ju lite... Ja, det var inget att rekommendera, men det var kul så länge det var att vara stängd. Jag bara, vad fan händer med datorn? Alltså, det var ganska kul ändå faktiskt. Sen har jag en till så här förvaringssmyckesgrej som är så snygg. Och verkligen perfekt för mig, alltså kanske för någon mer också, men ni fattar. Och det är den här klockarmbandstället. Du har typ aldrig sett något sånt här. Och för jag känner att, ja, det känns som vi har några klockor på lager, men vi har slängt typ ner dem i lådor. De är typ i halmöbern, i sovrumsskåpet, eller vad heter det? De har vi i sängen. Säng. Åh. Sängskåp. Vad heter det? Sovrums... Alltså jag vet ju egentligen vad det heter, men ni fattar det här lilla bordet. Sängbord! Sängbord menar jag! Ja, vi har typ i sängbordet, men nu äntligen kan man få det på ett snyggt men ändå praktiskt sätt. Och det är alltså den här... Det fanns i svart också tror jag. Och det är som så här lyxigt läder, kanske inte läder, men något slags material som ser snyggt ut i alla fall. Och man kan ju både hänga armband, klockor, rubbet här. Så den här är jag verkligen så himla nöjd med. Och jag tror jag ska ställa den på den där tv-möbeln. Tror ni där, alltså ser ni där? Ja, det tror jag kommer bli riktigt bra. Och de här klockorna är faktiskt också från JFR, fast de fick jag typ i jul eller någonting. Men de kommer passa perfekt där, eller hur? Golden bitches. Det här är en Rolex. Nej, jag skojar bara. Och sen matchar mina naglar. Klockan är sen. Ja, så det var mitt sista förvaringstips som att säga. Och nästa, nu vet jag inte vad jag är på. 5. Secret number 5 or something. Och det är att när jag var liten var jag otroligt kristen person. Det kanske är svårt att tänka sig nu, ni vet, med alla svordomar och alkoholintaget och sådär. Och det där kriminella bilfärderna och så. Men ja, när jag var liten, alltså då hade vi som en bok som hette Barn skriver till Gud. Jag försökte hitta den boken men vi hittade inte den. Tyvärr, kanske någon annan gång. Men alltså då var det så här, det var som en rolig bok för vuxna tror jag egentligen. Men jag brukade läsa den ändå och tyckte bara, åh, det var som alla roliga, det var som roliga historier som barn skrev till Gud eller något sånt där. Ja, och sen då... I slutet på den här boken, då var det helt tomma blad. Och där tänkte jag bara, här ska jag skriva mina egna önskemål. Eller mina egna budord. Så jag skrev typ så här, bad ganska ofta till Gud. Och bara typ så här, gode Gud.
gör så att jag får en Pokémon-boll. För jag kommer ihåg Fanny, och så stod jag, det bara, en likadan som Emma P och Fanny har. Och så är det innan parentes, fast inte likadan figur. För jag ville också ha en sån där Pokémon-boll som de hade fått. Ja, och sen det var, åh, tack så mycket på förhand från din bästa vän Sandra, amen. Jag skrev att det var från din vän Sandra, amen. Så vi var som jättebra vänner då på den tiden, ja gud. Jag kunde be om allting, så bra väder. Bara, imorgon ska vi kanske fara ut med båten. Gode gud, kan du göra så att det blir sol från din vän Sandra, amen. Och sen var det typ någon gång jättejobbigt att vara sjuk. Bara, åh nej, jag hostar. Och då bara, gode gud, kan du alltså inte jag hosta mer idag? Och så bara, från din vän Sandra, amen. Sen kom jag, då ska jag gå och lägga mig med. Sen bara, men gud, jag skrev ju idag. Jag skrev inte ikväll, och så var jag tog ner den. Gode gud, kan du göra så att jag inte hostar idag, ikväll och i natt och helst inte imorgon. Och sen var det typ när jag hade en ny tröja. Jag bara, gode gud, snälla du, gör så jag inte spiler. Din vän Sandra. Ja, så det var min kristna tid, men den var inte så lång, men den var fin. Fina minnen med Gud och den heliga anden. Sen har jag det här supersnygga choker necklace. Ja, och det är i sammet och det är så förbannat snyggt, ser ni? Ni fattar väl ungefär hur det ser ut. Men att det är i sammet och det, ja, jag känner så alla såna här så himla inne. Och det här är perfekt storlek och att det är i sammet gör det som lite special. Ja, jag älskar verkligen det här. Och man kan som ställa in då vilken storlek man vill ha. Ja, jag har varit på jakt en sån här skitlänge, känns så. Och äntligen har jag ett som passar mig och mina framtidsplaner. Snyggt va? Man blir som lite sexy stryp. Jag tror det jag menar för dem så här. Om man vill locka till sig the kinky boys. Nej, jag ska jag vara. Oh my god, det där var olämpligt. Just när jag pratar om Gud och sen pratar om kinky boys. Det kände jag. Det finns någon som kan bli besviken, men någon menar en helig ande. Ja, men freaking love this. Sen har jag, ni vet, det här militärsättet. Och jag har ju faktiskt sett sånt här sedan tidigare. Men då kan jag ju säga det att jag älskar det. Det är det perfekta. Man vill ändå vara hemma mys, men ändå som söt och snäll. Och det är som så himla skönt material, det är som väldigt tungt. Så, ja, man känner sig aldrig inringad. Friflygande fågel kan man säga när man har det här. Och som är samtidigt sexy militär. Så det här är mitt favorit mys-set just nu. Så nu tar vi en sista secret. Och det här är ett otroligt pinsamt ögonblick. Och jag tror det var mest pinsamt för min syster som kanske blir förbannad när jag säger det här. Men det var länge sedan så det är även det jag preskriberat skulle säga. Men det var alltså en gång på Arlanda Airport. Och det var... Vilka var det? Alltså det var Pau, alltså från Paradise Hotel. Det var Pau och så var det Mia. Kom ni ihåg Mia? Och så vem fan var det mer? Det var någon kille. Ja, jag kommer inte ihåg. Var det Samir kanske? Nej. Ja, det var i alla fall dem. Och sen kom vi dit. Eller ja, vi sa att jag bara, gud, det är dem. Jag hade varit helt på min kund. Och sen skulle Fanny smygfota. Och det gick inte så bra. Utan hon satt till såhär med. Pau. Mm. Och sen, alltså då gick de som därifrån. Och då var som Pau sa så jättehett bara. Man kan ju faktiskt fråga om man får ta en bild. Och vi bara. Vad gud, Fanny så jävla pinsamt. Det var jättepinsamt. Och sen, alltså jag fattar ju henne nu. Bara, det är inte kul att bli smygfotad. Men alltså. Ja, jag förstår. Alltså man ska inte smygfota din surprist. Men ja, det var otroligt pinsamt ögonblick på Arlanda Airport. Så det har vi nog aldrig om. Men då var vi unga och dumma. Eller vet, vi var ju inte jätteunga. Men det kanske var typ 3 år sedan eller någonting. När hon gjorde sin första Paradise Hotel karriär. Helt enkelt. Oj. Men det var alltså allt jag hade att visa idag från GIFR. Och ni får väl säga om ni tyckte det var kul att jag blandade in lite personlig fakta i den här videon. I så fall kan jag göra det någon mer gång i framtiden. Och hoppas att ni inte blev rädd för att bo på ett äldreboende. För jag lovade att jag ska aldrig mer jobba där. Ja, så glöm inte rabattkoden Sandra15 som är 15% rabatt på everything. Och jag länkar allt jag har visat där nere. Då var det allt för mig. Hoppas ni har ett kul liv så vi ses snart igen. Hej då!